Låt oss be. Evige Gud, vi tackar dig för att din son blev människa och tog på sig förnedring och lidande ända till döden på korset. Hjälp oss att följa honom i tro och lydnad och låt oss med honom uppstå till evigt liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så lyssnar vi till dagens texter. Och vi börjar andra Moseboks 13 kapitel och den 6 versen. Där lyder de heliga orden så. Mose sa till folket: i 7 dagar ska du äta osyrat bröd och på 7:e dagen ska en Herrens högtid firas. Under de 7 dagarna ska man äta osyrat bröd. Inget syrat ska man då se hos dig. Och det får inte finnas surdeg hos dig någonstans i landet. På den dagen ska du förklara för din son: detta gör jag på grund av det som Herren gjorde för mig när jag drog ut ur Egypten. Det ska för dig vara som ett tecken på din hand och som en påminnelse på din panna, att Herrens undervisning ska vara i din mun, ty med stark hand har Herren fört dig ut ur Egypten. Vi läser också epistel från Filipperbrevet 2 och 5. Var så till sinne som Kristus Jesus var, fast han var till i Guds gestalt, räknade han inte tillvaron som Gud som segerbyte, utan utgav sig själv genom att anta en tjänars gestalt då han blev människa. Han som till yttre var som en människa ödmjukade sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Därför också Gud upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla namn, för att i Jesu namn alla knä ska böja sig, i himmelen och på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna Gud Fadern till ära, att Jesus Kristus är Herren. Låt oss tillsammans bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på 3:e dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi sång 25. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium, så skriver evangelisten Lukas i det 19:e kapitlet och från den 28:e versen. Sedan Jesus hade sagt detta gick han framför dem upp till Jerusalem. Då han närmade sig Betfage och Betania vid det berg som kallas Oljeberget, sände han iväg 2 av sina lärjungar och sa: gå till byn rakt framför er. När ni kommer in i den ska ni finna ett åsneföl som står där bundet, som ännu ingen har suttit på. Lös det och led det hit. Om de frågar er varför ni löser det ska ni svara: Herren behöver det. De som var utsända begav sig iväg och fann att det var som han hade sagt dem, och de löste fölet. Då frågade de som ägde det: varför löser ni fölet? De sa: Herren behöver det. Och de ledde det till Jesus och la sina mantlar på det och lät Jesus sitta upp. Och där han red fram bredde man ut sina mantlar på vägen. När han närmade sig sluttningen av Oljeberget började hela skaran av lärjungar i sin glädje prisa Gud med hög röst för alla de kraftgärningar de hade sett. Välsignade han som kommer, konungen i Herrens namn. Frid i himlen och ära i höjden. Några fariseer i folkmässan sa då till honom: mästare, säg åt dina lärjungar att tiga. Han svarade: jag säger att om de tiger kommer stenarna att ropa. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen.
ditt ord är sanning. Amen. Ja, nu börjar det som kallas stilla veckan. När vi minns vår frälsares smärtsamma dödsvecka. Timmen har kommit för att människosonen ska förhärligas. Förhärligas genom förnedring, lidande, hån och död. Om några dagar ska vi höra hur vetekornet faller i jorden och dör. För att det ska kunna stå upp och bära tusenfaldig frukt. Jesus bävade för det tunga lidande som väntade. Han kan inte låta bli att i sin nöd ropa: Fader, rädda mig från den här stunden. Men han hade ju inte kommit hit ner för sin egen skull. För att bli betjänad av oss. Utan för att ge sitt liv till lösen för många. Han föddes som människa för att kunna dö. Och mottog en mänsklig kropp för att kunna lida. Någon annan möjlighet fanns inte att frälsa oss människor. Antingen måste han dö. Eller måste alla människor gå förlorade för evigt. Jesus, han var salig och lycklig i den himmelska härligheten. Älskad av sin far. Och miljoner lyckliga änglar tillbad honom. Och ändå kunde hans glädje bli större. Det vandrade ett olyckligt, fridlöst släkte på jorden. Från början var det skapat till gemenskap med Gud. Men genom synden fördärvad och på väg till en evig förtappelse. Kunde han rädda den här släkten och ge den tillbaka vad den förlorat. Då ville deras räddning göra hans salighet ännu lyckligare. Och så gav kärleken honom ingen ro. Den drev honom bort från faderns ansikte. Bort från den himmelska lovsången och tillbedjan. Ner till denna förbannade jord. Där han föddes i fattigdom och ringhet. Han levde i arbete och möda. Han hade ingenstans han kunde vila sitt huvud. Han levde under hån och förföljelse. Dog som en missgärningsman. Under de förfärligaste andliga och kroppsliga smärtor. På korsets förbannade trä. Vilken kärlek och vilket offer. Han gav sig själv och mer kunde han inte ge. Här möter vi det kärlekens under vi inte helt kan fatta. Som till och med änglarna vill se djupet i barmhärtighetens bottenlösa hav. Och vad är frukten av detta offer? Eller vad är nyttan med det? Eller är det någon nytta? Jag tänker att djävulen viskade i Jesu öra. Det är ingen nytta med det här att du lider. Att du ger ditt liv. Vem bryr sig om det? Ingen kommer bry sig om dig. En korsfäst frälsare är det väl ingen ha. De kommer lyssna på mig istället. Mig som lovar dem hela världens rikedom. Och så från en glad värld till en glad himmel. Men det var inte förgäves Jesus dog. Det blir en frälst skara som ingen kan räkna från alla släkter och tungomål på jorden. Som alla redan på jorden fann frid och lycka i Jesu Kristi försoning. Och som till evig tid ska prisa och upphöja hans namn. Älska honom och tjäna honom i fullkomlig glädje och salighet. Där lönen för hans stora smärta och lidande. Det är vad som följer på hans stora smärta och lidande. Han blir upphöjd. Han sitter på faderns högra sida. Och alla fiender ska läggas under hans fötter. Och hela himlen prisar och lovar honom. Han som gav sitt liv för dem som var förlorade och förtappade. Hur ska inte hans hjärta glädja sig när han ser miljoner på miljoner människor som har blivit saliga genom hans lidande och död? Då har skördens timme kommit. När vetekornet som följer jorden på långfredagen ska visa hur mycket frukt det har burit. Lycklig är då var människosjäl som här tiden är barmhärtig mot sig själv. Som älskar sig själv kan vi säga så hon låter sig frälsas. Genom att i tro gripa och tillägna sig hans frälsning. Alla sådana blir bärgade in i den stora himmelska ladan. Där han samlar sitt vete. Han som står med kastgåveln i handen och rensar sin loge. Men så länge vi är här är vi kallade att vandra i hans fotspår. Vi hörde det från episteltexten som vi ska stanna inför. Var så till sinne som Jesus Kristus var.
Fast han var i gudsgestalt räknade han inte tillvaron som Gud som segerbyte, utan utgav sig själv genom att anta en tjänares gestalt då han blev människa. Det betyder att gå i kärlekens tjänst. Det betyder som för Jesus att uppoffra sig själv, att mista sitt liv. Det är något helt annat än det naturliga för oss människor. Det naturliga människohjärtat frambringar ju bara egen kärlek. Även med sina allra mest skadliga gärningar, men också med sina allra godaste gärningar gör hon det. För att främja sin egen ära kan en människa göra mycket gott. Uppoffra mycket bekvämlighet för att öka sin egen rättfärdighet. För det kan hon ge upp mycket, ja till och med sitt liv. Det är de uppoffringarna de getter som heden visar bort på domens dag och blir så upprörda över att de inte räknas. De har gjort så mycket för andra. De har uppoffrat sig så mycket för andra. Så är det när den opånyttfödde hjälper andra. Flyktingar kanske verkligen lindrar andras nöd. Han lever dock för sig själv och sitt eget, sin egen rättfärdighet. Nu ska vi inte klandra dem som gör gott mot andra för deras goda gärningar. Även om de inte är frukter som vittnar om att de som gör det är ett gott träd, så har de ändå stor betydelse i den här världen. Både för de som blir hjälpta och den som hjälper. Men vi kan säga att det finns ingen kristen utan självförnekelse. För det första är tron i sig själv ett förnekande av mig själv. Tron är nämligen att mista vårt eget liv, nämligen vårt egen rättfärdighetsliv. Och det är inget Adams barn håller fasta på än sin inbillade andliga kraft och fromhet, sin egen rättfärdighet. Vi vill så gärna hjälpa oss själva. Vi vill vara vår egen frälsare. Och det är därför evangeliet om Jesus är en stötesten och en dårskap. Så går vägen till Gud genom självförnekelse, att man ger upp sin egen fromhet och sin egen godhet. Många har mycket att ge upp. Vi kan tänka på Saulus som hela sitt liv ansträngt sig att följa Guds bud, som kunde hela gamla testamentet utantill, som vandrade med ett så gott samvete dessutom, trots att hjärtat var långt borta från Gud, så kan det vara. Han faller ner och erkänner sig vara den största av alla syndare. Han anser allting för skräp som han tidigare satte så högt värde på av det han själv gjorde. Det var ju bara egen rättfärdighet. Det var allt ont för det kom från ett ont hjärta. Men människan är en tusenkonstnär i att undvika att följa Guds bud. Vi hörde det från den gammaltestamentliga texten. När Herren ger befallning hur de ska fira påsken, hur de ska äta osyrat bröd, de ska rensa ut all surdeg som står som en bild för ondskan och synden. Hur ska man rensa ut synden som så ofta vill klamra sig fast i vårt liv? Problemet med synden är inte att Satan inger oss. Det är att Satan inger oss att synden är god. Den är bra för mig. Synden gör mig lycklig. Vi minns från den första synden i Edens lustgård. Satan säger ju att han känner den sanna verkligheten som ligger till grund för att Gud förbjuder dem att äta av trädets frukt. Det förhåller sig nämligen så att Gud unnar dem inte det bästa. Det bästa vill Gud behålla för sig själv. Men ni kan få uppleva det förundligaste, att bli lika Gud i det att känna gott och ont. Så får han framställt Guds bud som en usel självgodhet hos Gud. Och så får han framställt verkningen av att äta av trädet som det stick motsatta av döden. Ni ska bli som Gud själv. Ni ska få se in i det lockande mysteriet som Gud ser. Hela den verklighetsvärld som täcks av ordet gott och ont. Så är det ju som så ofta med Satan. Det är en blandning av lögn och sanning. Och den teologin har sen florerat rikligt i människosläkten. Människor tror sig i stånd att bedöma giltigheten av Guds ord utifrån något annat än den verklighet skaparen själv har satt. Och så lyckades det för frestaren att föra in i människans väsen synden. Den slog rot i en personlig viljakt som människan själv har ansvar för.
Och så tog hon av frukten och åt. Hon gav också åt sin man och åt. Vad är synden för någonting? Det är inte en ofullkomlighet. Det är inte en skröplighet. Det är inte ett felval eller en otur. Vad är synden för någonting då? Jo, synden, det är viljans ja till det som strider mot Guds bud. Det är viljans ja till det som strider mot Guds bud. Och därför är synden detsamma som en majestätsförbrytelse. Den belastar med en skuld till döden. Men vi kom bort lite från andra Moseboken. Guds ord skulle vara som ett tecken på din hand och en påminnelse på din panna. Att Herrens undervisning ska vara i din mun. Ty med stark arm och Herren för dig ut ur Egypten. Och vad gjorde de då? Hur följde de detta? Vi har väl sett det de flesta av oss. De binder en liten dosa med något ord från Bibeln med remmar på sin panna och runt ena armen och så ber de till Gud. Så typiskt för oss människor. Göra ett yttre beteende, göra en ritual och så har vi fullbordat Guds vilja. Vi ser det fromt ut. Och vi ser det i Israel om vi är där. En liten kapsel på var dörrpost på hotellet. Var dörr du går in i, en liten kapsel med ett ord från Bibeln i. Det skulle ju vara på hjärtats dörrposter. Det skulle inte vara några snoddar på armen och pannan. Utan Guds ord skulle ju vara i tankarna. Det skulle styra handen, styra tanken och handlingen. Det skulle vara en överbevisning som vi läste när vi läste i Jakobs brev. En överbevisning som påverkar allt vi gör och tänker. Det var ju det det handlade om. Och så kan man binda på sig några remmar med bibelord. Ja, vi ser det i stort i kristenheten med ritual och yttre former. Rensa bort den gamla surdegen för att ni må vara en ny deg. Rensa bort egenrättfärdigheten. Den här rensningen från egenrättfärdigheten, den fortgår hela livet. Man växer och går framåt i Guds rike. Men den växten är som kosvansen, den går neråt. Som Johannes döparen sa om Jesus och sig själv. Han bör växa och jag bör förminskas. Jag bör växa neråt. Att förminskas, det är ju just att mista sitt liv. Vårt eget kära jag som under detta dör den långsamma smärtfulla korsdöden. Det är att ge upp vår egen helighet. Det är början till en kristens korsfästelse av sig själv. Så är den också källan och det som ger kraft till all annan självförnekelse. Om du vill korsfästa ditt kött, och det vill du om Kristus bor i dig, då måste du sänka dig ner i Kristi död. Och mer leva dig in i den sanningen att hans död är din död. Han gjorde den ju i ditt ställe. Är en död för alla, så är de alla döda, läser vi andra Korinthierbrevet. Du måste betrakta dig själv som korsfäst med Kristus. Hur då? Jo, han tog ditt syndanamn, din syndaskuld och ditt syndastraff. Betrakta då all synd som, du ser och känner hos dig, gammal som ny, som hans synd. Och hans försoning och tillfyllestgörelse, det vill säga han gjorde allt som behövdes, som om det var hans eget. Men det var ju ditt. Men så blev det hans. Och så får du ständigt påminna dig själv att du i Kristus, i din ställföreträdare, alla redan har lidit för din synd. Och så har du fullbordat det offer som behövs för synden. Det är på detta sätt du kan hålla ditt samvete rent och fritt från alla syndabördor som vill lägga sig på det. Se att de har legat på han. Bara i detta finns det kraft att bekämpa ditt onda kött. Men vi har inte bara frestelse till egenrättfärdighet. Vi kan känna dragning och stanna vid självbehagliga betraktelser över våra inbillade eller verkliga företräden. Kanske en vacker kropp eller styrka. Förmögenhet, bildning, klokhet, snabbtänkthet, förstånd eller våra goda gärningar. Vår andliga insikt, vår kärlek till Jesus. När du istället får bifalla och omhulda de här tankarna, dömer de med Guds ord och står de emot med nådens kraft,
så förnekar du dig själv. Nej, det som vi förr har sagt är inte så att vi behöver förneka att vi kan göra saker, för då fungerar ju inte livet. En sund självkänsla i så mening bör vi ha. Jag vet att jag klarar av att köra bil, så kan jag köra hit eller vad det nu är. Men det är en helt annan sak att liksom i självbehag hålla på med det här. Det är också att förneka sig själv när du istället för att följa din lust och tänka ont om att baktala din nästa. Inte bara tiga, men också söka framhålla både för dig själv och andra det som kan ställa honom i en bättre dag. När du bekämpar orena lustar, när du håller lättsinniga ord tillbaka som du känner lust att säga, och när du vänder ditt öga bort från det som ditt kött så gärna vill se och stänger ditt öra för den slags tal och sång som din gamla människa så gärna vill höra, även om det var ditt eget beröm. När du kväver vreden i känslan och låter dina bittra ord dö innan de kommer över dina läppar, då korsfäster du dig själv. När du frestas att tiga, får inte drabbas av hån för Jesus skull, men vittna om din Herre när det är på plats, då korsfäster du ditt kött. När du delar med dig av tid eller pengar eller saker du så gärna vill ha själv, eller du besöker någon fast du känner olust till det, då korsfäster du ditt kött. Och om så du själv eller av andra blir uppmärksammad på dina fel, kan du då vara tyst och samtycka, så har du nått en bit på vägen och dödat ditt eget jag. Det var några få exempel. Vad har du nu för glädje av detta dödande av det egna jaget? Blir det inte en olycklig människa som ska leva så här? Ja, om man gör det med laggärningar som ett tvång som lagen lägger på oss, då blir det ett fruktansvärt tungt liv. Men det står om Jesus som uppoffrade sig själv mer än någon annan, att han var smord med glädjens olja mer än någon annan. Det är ju vägen till den fullkomliga lyckan. På varje offer följer en stor lön. Den som hatar sitt liv i denna världen ska bevara det till evigt liv. Det onda och det försummandet av det goda, det för ju ofta med sig en kortvarig njutning för köttet, för vår natur. Vem skulle annars synda om det inte var så? Det finns verkligen en kortvarig njutning av synden. Men så kommer följden, den smärta och tomhet som är oundviklig. Jesaja skriver i det 48 kapitlet. Så säger Herren din återlösare, Israels helige. Jag är Herren din Gud som lär dig vad nyttigt är, som leder dig på vägen du ska vandra. Tänk om du hade lyssnat på mina bud. Då skulle din frid bli som en flod och din rätt som havets vågor. Dina barn skulle bli som sanden, din livsfrukt som de oräkneliga sandkornen. Ditt namn skulle aldrig utrotas eller utplånas ur min åsyn. Liksom en flod växer ju närmare havet den kommer, så växer glädjen hos Guds barn som går fram i självförnekande, som är så till sinne som Jesus Kristus var. Han som blev skyldig till döden, döden på korset. Och därför har Gud upphöjt honom över alla namn. Var så till sinne som Jesus Kristus var. Det är då inte ett lagens hot, den förmaning till Guds barn som Paulus skriver till de kristna. Den förmaning som en älskande fars vilja som vill det allra bästa för sina barn. Eller en brudgum som snart ska få gifta sig med sin brud och se fram emot bröllopet. Och så ger han henne råd på vägen för hennes egen lycka här och i evigheten. Förmaningen är som en vägskylt. En skylt som pekar mot himlen. Men vägskyltar ger, som vi har sagt förr, ingen kraft. Det som ger kraft är bara att leva i Guds nåd. Men tänk att Paulus verkligen kan skriva så. Var så till sinne som Jesus Kristus var. Tänk igen att han kan säga det till dig. Var sån som Jesus, han som ägde allt men gav ifrån sig allt utan att klaga. Han tog på sig vad andra hade brutit, blev förnedrad. Han klagade inte, han blev lydig ända till döden på korset. Han som inte hade gjort något ont. Och så säger aposteln, var så till sinnes som han var.
Han säger det till oss som är så fulla av orenhet och ondska. Och framförallt så själviska, så upptagna av vad som rör oss och vårt anseende. Så upprörda vi kan bli när vi blir orättvist behandlade. När vi inte tycker vi har fått det vi förtjänade. Om vi kan tycka tillvaron orättvis när det inte blir som vi vill. Och om vi beskylls för något vi är oskyldiga till. Hur snabba är vi inte att protestera inför Gud och människor? Och blir inte min protest beaktad kan jag bli bitter. Jag har ju alla skäl till det. Och så tänker vi på våra motståndare. Hur kan man handla som de gör? Ja, sådana var det Jesus bad för. Just de som bespottade honom välsignade han. Och nu blev jag uppmanad att vara så till sinnes som han var. Men jag vill kanske inte bli lik honom. Jag vill vara mig själv som jag är. Det får väl folk finna sig. Men Jesus han tog följderna på sig för att jag är som jag är. Han är raka motsatsen till vad jag är. Han ödmjukade sig och blev som den jag är. Det var detsamma som att ödmjuka sig ända till döden på korset. Korset som jag bort bära, det bar han. Där jag skulle spikas fast, där spikades han fast. Hur skulle jag då kunna protestera om jag något får bära någon annans skuld? Han protesterade inte. Han sa inte, det är inte mitt fel. Nej, han tog allt mitt på sig. Han ville inte att någon av oss skulle behöva bära vår egen skuld. Han offrade sig själv. Han begärde bara att få tjäna dig. Låt honom så få tjäna dig. Och var så till sinne som Jesus Kristus var. Ja, vi tackar Herre att vi har fått se hur du var. Du som tog allt vårt på dig, så är vi korsfästa med dig. Vår synd är försonad. Den har blivit straffad i dig. Så ber vi för denna vecka och påsken, Herre, att du ska leda oss djupare in i försoningens hemlighet. I ditt väsen och vad du har gjort, Herre. Jag vill tacka, Herre, att vi än en gång får fira påsk. Att vi får samlas i ditt namn. Så vill vi lämna den här dagen och veckan i dina händer. Amen. Och så sjunger vi sång nummer 131.